Så kärlek man, mitt namn är och välkomna till en ny video här på YouTube. Så, idag på Gårdplegård så är det faktiskt min födelsedag. Jag fyller faktiskt år idag, vilket är sjukt jävla kul. Jag fyller 14 nu, jag är då 01. Litet barn, ja, ganska liten ändå. Men det skiter vi i. I alla fall, det är riktigt kul. Jag vill tacka alla som har grattat mig också. Alla nya subs som faktiskt har varit aktiva på Skype och grattat mig på Twitter. Splay har grattat mig. Tack som fan, Splay. Och tack som fan till er också som faktiskt har grattat mig. Riktigt schysst, riktigt schysst. Och jag tänkte säga lite saker jag har fått på så här. Jag kommer inte spela in någon så här CSGO eller någonting idag. Men det kommer bara vara sånt, kommer typ släkt och skit. Oj, vad kameran blev. Fokus. Hej. Så det kommer ju typ komma släkt och skit. Så att ingen spel idag. Idag blir det bara chilla. Alltså, nej! Nej, men så det är faktiskt riktigt roligt. Nej, men sagt, det är fan riktigt kul att fylla år. Äntligen. Det är liksom 365 dagar på år. Skottår 366. Kolla, jag säger här mina läxor. Säger det. Och ja, alltså, spela 14. Liksom 40 stund. Nej, men det är nice. Så att vad jag fått är en iPhone 6, vilket jag faktiskt inte riktigt har fått den, utan den har inte kommit än, utan den kommer komma på fredag. Där ska jag se på en onsdag 2 september. Så jag fått massa skål till den. Jag kan visa förresten. Vänta. Jag kan börja visa här. Det är som bara skål så här. Här sitter mobilen. Så jag ser ut utanpå. Sen kommer så här. Då drar man ut så. Kan man helt enkelt bara ha den i, ha korten där helt enkelt. Så det är riktigt nice. Annars ska det se då ut så här. Det här gillar jag mycket, mycket mer. Då öppnar man det då så här. Det är bara liksom läder här. Så ser det ut så här inne. Jag har ingen busskort eller någonting nu. Jag liksom kan inte ha riktigt använda den. Jag tror inte fått mobilen. Men, man kan inte öppna här dock. Ni ser här. Så man kommer kunna öppna här under. Det går inte, det liksom fast där. Men korten är jättebra. Så det är riktigt bra tyg också sånt där. Så går det faktiskt här. Den går liksom bara, det är så magnetiskt. Så man kan, så liksom ett fint skal här. Man kan bara sätta fast på den här igen. Liksom om man gör det rätt. Så att, det är jag riktigt nöjd över. Jag har fått massa kläder som typ den här jag har på mig nu. Hårgelé, parfym, pengar. Alltså när man fyller av sånt där blir inte liksom paket så viktigt länge faktiskt. Man vet inte riktigt vad man ska önska sig. Man bara tänker liksom, vad fan ska man önska mig riktigt? Så bryr man sig inte lika mycket. Så fick jag faktiskt en iPhone 6. För att min iPhone 5, den suger faktiskt. Så tragiskt. Nu börjar jag helt enkelt gästerna komma så jag ska avrunda den här videon. Men glöm inte att skriva grattis om ni vill. Det hade gjort mig jätteglad. Lämna gärna en tumme upp. Add mig på Steam, kör, så kan vi lira lite grann. Och ja, kanske hälsa mig grattis på Steam också, det är liksom lite mer personligt. Så add mig på Steam, och så kan vi också lira kanske lite ikväll. Men ha det bra, vi hörs, vi ses, hejdå. Woohoo!